Nu ska vi laga udonnudlar med långkokt fläsklägg som vi smaksätter med en chili glaze, lite böngroddar. Vi ska också göra ett onsenägg. Och onsen på japanska är varma källor. Jag har en kollega till mig som har berättat en väldigt söt historia som jag har valt att tro på. Och han berättar för mig att förr i tiden så tog de japanska kvinnorna med sig ägg i små påsar. Satte sig i källorna och badade helt enkelt med äggen för att få en konsistens på äggulan så att den blir krämig och att vitan håller sig lite lösare. Vi har ju lite svårt att arbeta på det sättet här just nu och i det vardagliga livet, så vi kommer ta hjälp av en cirkulator idag. Den cirkulatorn har vi ställt in på 63 grader, lagt ner äggen och låter dem gå i cirka 1,5-2 timmar. Och då får vi precis samma process som de här japanska kvinnorna fick på de här äggen. Och det är ett väldigt populärt ägg som många har jobbat med nu i några år. Och det som händer är alltså som sagt att gulan blir krämig och vitan är lös. Har man inte en cirkulator hemma, som ni förmodligen inte har, så kommer jag visa er hur man pocherar ett ägg. Och det är också ett alternativ till hur man, om man vill ha det på sin rätt. Det går också bra att koka sitt ägg eller ja. Men vi kör igång. Så det jag har börjat med här, det är att kolla till vårt fläsklägg. Lite beroende på storlek på lägget speglar också i hur långt det ska koka. Mitt lägg idag kommer koka i ungefär 3 timmar totalt. Just nu är det, ja, har det väl gått ungefär 2,5. Det jag har i är bonito, som är rökt torkad fisk. En släkting till tonfisken. Jag köper de här bonitoflexen från Japan i halvkilosförpackningar, men det finns också små förpackningar i asiatiska butiker. Jag har smaksatt mitt vatten här med lite lök, lite vitlök och morot. Så nu ska det bara ligga där och bli klart och sen ska vi plocka det och smaksätta det med en chili glaze som vi ska börja göra nu också. Så, nu är sockret i pannan. Vi ska också sätta på den här kastrullen som är här, där vi ska ånga böngroddarna. Och sen smaksätta dem med lite lime, sesamolja och soja. Så, nu börjar sockret bli klart här för juicerna. Kan man ta bort det lite från plattan, för det här är jättevarmt nu, så man är lite försiktig när man häller på juicerna. Ska vi även ha i vitlök och chipotle, rökt chili, torkad. Sådär. Så, nu är böngroddarna färdiga, så då lyfter vi upp dem. Stänger av plattan. Vattnet är på där. De kan vi låta svalna av lite. Då ska vi sen smaksätta dem med, som jag sa tidigare, soja, sesamolja och lime. Såsen som vi gör ska reducera till 2/3 ungefär. Så den ska stå på spisen i cirka en timma. Sådär, nu har
Såsen här börjat bli klar. Reducerat till 2/3 ungefär och fått en härlig konsistens. Så det vi ska göra nu är att avsluta med en liten skvätt fisksås. Sådär någonting. Så nu är alltså såsen helt klar att använda till fläsklägget som vi precis här alldeles strax ska ta ur kastrullen, för det är klart. Lätt att sticka ner en sticka. Och det är ofta så man känner att fläsklägget är klart. Är det motstånd så låt det gärna gå ett litet tag till, och då gör det ingenting om man låter såsen svalna. Så därmed jag stänger av såsen efter ett uppkok och så ställer den åt sidan. Ska jag ta upp mitt fläsklägg. Och det tycker jag är lättast att göra med en pincett och liksom trycka ner. Är det för mört eller om man liksom har låtit det gå lite länge, kan man ta hjälp av en hålslev eller någonting under bara. Lägger jag över det i en annan kastrull eller en bunke eller någonting. För nu, det vi ska göra nu är att vi ska plocka sönder det här lägget och marinera det med chiliglazen och sen baka av i ugnen på 230 grader i cirka en kvart. Så nu är detta ganska varmt. Det gör ingenting heller om man låter det svalna lite. Men ta gärna på ett par plasthandskar eller någonting så att ni inte bränner er. Så, nu är fläsklägget plockat och klart för såsen. Häller vi på lite av den. Ska vi liksom få in den här härliga glazen ordentligt i köttet, så man gör det ganska noggrant så allt blir marinerat. Så där. Nu stoppar vi in detta i ugnen. Det vi ska göra nu är att vi silar buljongen som fläsklägget har kokat i. Så ska vi reducera det lite grann till den här buljongen som vi sen ska värma våra udonnudlar i. Så stänger jag av den övre sektionen där helt. Ska det koka på där lite, sänker värmen och smaksätter med lite mer vit miso. Snart är vattnet klart för pocheringen, men under tiden det så ska vi marinera våra böngroddar, och det gör vi med soja, sesamolja och lime. Lite chilipulver. Sådär någonting. Så ja. Skvätt sesamolja. Och en chilipeppar som heter Chichimi Togarashi. Och det är en japansk chilipeppar med 7 olika sorters kryddor. Och den kan man också hitta i de här Asian-butikerna. Smaka lite. Låter vi dem marinera. Nu ska vi pochera ägget. Här är bara vatten i kastrullen och jag häller på
ättika. Vi kollar till fläsklägget. Och det är faktiskt klart. Tar vi ut det. Nu har fläsklägget varit inne i ugnen i cirka 10 minuter. Och har fått den här lite brända ytan. Och det är sjukt gott till den här rätten. När man liksom marinerar med den här söta såsen och allting så blir det väldigt bra. Och nu ska vi pochera ägget. Och här är viktigt att inte vattnet kokar. Utan det ska liksom sjuda. Och jag tycker det är lättast när man pocherar ägg att använda sig av en djupslev och knäcka ägget i. Har man liksom lite mer kontroll över ägget när man ska lägga ner det i vattnet och ättikan. Och släpper försiktigt ner ägget i vattnet. Så, nu ska vi lägga i nudlarna i buljongen. Och de ska egentligen bara gå i någon minut, för de är ju redan färdiga. Så de värmer vi bara på lite grann. Så att pochera ägg är då ett alternativ till de här onsenäggen. Ifall man gillar ägg. Ska vi smaka av fläsklägget här också? Helt perfekt. Som lite syrligt från juicerna. Chili från lite starkt från chilin och sältan finns ju där såklart från rimningen av fläsket. Ska vi bara vänta på nudlarna här så är det klart att börja lägga. Jag ska hälla av lite av buljongen i den andra för det blev lite för mycket här. Sådär. Så. De marinerade böngroddarna. Sådär. Lite rostade sesamfrön. Och det enklaste sättet att rosta sesamfrön på gör man i en torr panna. Ta lite mer av den här chilipepparen. Ett fläsklägg brukar jag räkna på 4 personer ungefär eftersom nudlarna är också rätt liksom mättsamma. Sådär. Tar vi vårlöken. Ska ta upp ett sånt här onsenägg nu som har blivit 63 grader. För det är det jag vill använda idag och visa er vad skillnaden blir. Det här med att vitan är liksom lite lös.
Finhacka lite gräslök också. Behöver man ju inte ha om man inte vill, men jag tycker det är gott och fint. Det här är torkad chili. Som jag denna gången har köpt färdig, men det kan man också strimla tunt och torka i ugnen på 60 grader. Lite tag så kan man få ungefär samma resultat. Här har vi bonitoflingorna lägger jag lite på. Det är lite härligt när man lägger på de här, för när de får kontakt med värme så rör de sig lite och det ser lite så här levande och härligt ut. Och så avslutar vi med lite nori-blad. Sådär. Udon-nudlar med långkokt fläsklägg smaksatt med chili och onsenägg.